Sverige, en idyll. Utifrån sett måste det i alla fall ha verkat så under 1920-talet. Inget krig hade förts sedan 1813 och världspolitiken tycktes inte nämnvärt ha påverkat landet. Visst fanns det problem i Sverige, liknande dem i det övriga Europa, men i förhållande till omvärlden var de ringa. Sverige var fortfarande ett jordbrukarsamhälle. Den stora inflyttningen till städerna hade tagit sin början. Industrialiseringen präglade än så länge inte Sverige. Skolavslutning. En högtidlig och viktig händelse. Den inledde inte bara sommaren som alla hade längtat efter. Den var även symbolen för allt man hade sina rötter i. Nationalromantiken blommade, men den skulle aldrig få samma konsekvenser som till exempel i dåtidens Tyskland. Fru Svensson hade säkert all anledning att vara nöjd med året som gått. Gjort Lides tyska skolgrammatik 1929 uttryckte det på sitt sätt. Här demonstrerades det tyska verbet schaffen genom meningen Gott hat die Welt geschaffen. Gud har skapat världen. Och fru Svensson tyckte nog att världen var bra som den var. Den ekonomiska världskrisen vid slutet av 20-talet skonade inte heller Sverige. Arbetslösheten steg kraftigt, konflikter på arbetsmarknaden uppstod och den utåt mest kända händelsen blev Ådalskravallerna i maj 1931. Kramfors kommun drabbades särskilt hårt av 30-talsdepressionen. De flesta av kommunens 15 000 invånare var beroende av sågverks- och massaindustrin som hade drabbats av stora exportmotgångar. Arbetslösheten steg och lönerna sänktes. Det ledde till strejker som av arbetsgivarna möttes med strejkbrytare. För att skydda dessa mot handgripligheter i samband med en demonstration tillkallades militär Kristi Himmelfärdsdag den 14 maj 1931. Militären öppnade eld. 4 män och en kvinna dödades. 5 personer sårades. Offrens begravning blev till en enastående manifestation för den svenska arbetarrörelsen. Men trots alla politiska motsättningar och konflikter var dessa döda de enda under denna oroliga tid. Även om antalet arbetslösa i mars 1933 uppgick till 187 000 och därmed uppnådde 23% av alla yrkesutövare, så ledde inte detta till våldsamheter eller politiska uppror liknande dem på kontinenten. Polisen i Sverige bevakade demonstrationerna men ingrep sällan. Förhållanden som liknande dem i depressionens Tyskland kunde man här knappast föreställa sig. När Adolf Hitler kom till makten i Tyskland den 30 januari 1933 hyllades han entusiastiskt av sina bruna bataljoner. Han hade inte tagit makten genom en kupp utan utnämnts till rikskansler efter det att hans nationalsocialistiska parti haft stora valframgångar. Det var först efter makttillträdet som han snabbt och totalt avskaffade demokratin. Nästan samtidigt i slutet av 1932 hade Per Albin Hansson i Sverige bildat en socialdemokratisk minoritetsregering i lugn parlamentarisk ordning. Den omvandlades något senare till en majoritetsregering. Socialdemokraterna gick ihop med Bondeförbundet, det nuvarande Centerpartiet. Under de följande åren utnyttjade den svenska regeringen skickligt den internationella konjunkturuppgången. Antalet arbetslösa sjönk ständigt och begreppet folkhemmet som hade präglats av Per Albin Hansson höll på att förverkligas. Och Saltsjöbadsavtalet om arbetsfred från 1937 som slöts mellan Arbetsgivarföreningen och Landsorganisationen blev till en symbol för kompromisser och viljan till samförstånd. I utlandet snart kallat den svenska modellen. Kommunisterna splittrades i slutet av 20-talet. Majoriteten, Socialistiska partiet under folkfrontsledaren Carl Kilbom närmade sig allt mer socialdemokratin. I slutet av 30-talet hade de flesta av Socialistiska partiets medlemmar, liksom dess ledare, gått med i Socialdemokratiska partiet. Den kommunistiska minoriteten under Hugo Silén höll däremot styvt på Sovjetunionen. För att locka väljare började man även anslå nationalistiska toner, som här på ett möte på Skansen. Likheten med kosackdansen är dock en tillfällighet. Denna svenska idyll hotades inte heller från höger.
Där existerade ett antal sekteristiska smågrupper som samlade sig omkring ett antal tidningar. De ägnade mera tid åt att bekämpa varandra än det samhälle de ville omforma efter tysk förebild. Möten som det här på Östermalmstorg i Stockholm hörde till undantagen. Flera miniatyrledare gjorde anspråk på makten. Veterinären Birger Furugård från Värmland var den första att efterapa den nazistiska ledarkulten. Men snart konkurrerades han ut av underofficeren Sven-Olof Lindholm. Här med en delegation i Berlin. Visserligen hade Lindholm fler supportrar än på denna bild från ett valmöte i Bromma i slutet av kriget. Hakkorset hade då ersatts av den storsvenska Vasakärven, men antalet nationalsocialistiska väljare i Sverige uppgick aldrig till mer än sammanlagt 0,7%. En siffra som hade uppnåtts i valet 1936. Även Lindholms stormtrupper blev en marginell företeelse. Men rörelsens blotta existens innebar ett visst hot och sympatisörernas antal växlade i takt med utvecklingen i Centraleuropa. Underofficers- och poliskåren ansågs vara en särskild målgrupp för Lindholmpartiets budskap. Så här minns förre poliskommissarien Melker Berntler som år 1939 tjänstgjorde som patrullerande poliskonstapel i Stockholm. Det fanns ju väldigt starka sympatier för Tyskland och nazismen. Om jag säger att ute i samhället så var det väl en mycket liten minoritet som hade just den här politiska inställningen. Men inom polisen så skulle jag nog vilja säga att det var en majoritet. Och man hörde aldrig egentligen någon som reagerade mot detta. Det var så pass massiv majoritet för det här. Man uttalade sig öppet för Tyskland och nazismen och beundrade de tyska framgångarna i kriget till att börja med och så där. Och kritiserade då samtidigt det svenska samhället för den slapphet som rådde här och den brist på lag och ordning och så vidare. Men varken ropen på lag och ordning eller den lilla traditionella antisemitismen räckte till för att skaffa Lindholms nazistparti fler väljare eller större inflytande. Men förvisso fanns det även i andra dokument formuleringar som redan då borde ha låtit misstänkta, som till exempel följande i Bondeförbundets partiprogram från 1933. Som en nationell uppgift framstår den svenska folkstammens bevarande från inblandning av mindervärdiga utländska raselement samt motverkandet av en invandring till Sverige av icke önskvärda främlingar. Folkmaterialets bevarande och stärkande är en livsfråga för vår nationella utveckling. Ett energiskt arbete måste bedrivas för folkhälsans höjande och vårt folk skyddas mot degenererande inflytelser. Men detta står i samklang med dåtidens nationalistiska tänkande som även tog sig uttryck i Lingiaden och flaggexercis som här på Unghögerns folkhögskola i Gimo. Antisemitismens absoluta svenska bottenrekord nåddes antagligen i en spelfilm som heter Pettersson och Bendel från 1939. Naturligtvis. Firman blir din och den sköter sig ju själv. Bara skräckblåsorna ger oss 25 000 på ett halvår. Och den affären går jag av bara parten. Pettersson, ge mig 27 000. Och firman är din. Även ett vetenskapligt, kamouflerat, rasbiologiskt tänkande fanns i Sverige, liksom hela det övriga Europa. Men det blev aldrig ett bärande ledmotiv i den svenska politiken. Men hur såg man på Tyskland? Georg Kjellberg övervakade under kriget för säkerhetspolisens räkning den tyska propagandan som riktades mot Sverige. Det här är hans förklaring till varför den svenska allmänheten hade svårt att förstå vad som hände i Tyskland. Alltså sedan slutet av 1800-talet stod Sverige under starkt intellektuellt inflytande av framförallt Tyskland. Vårt prästerskap, i varje fall alla de som hade tillfälle att tillbringa något år för studier i utlandet, hade ju inhämtat sin lärdom vid de tyska universiteten i Greifswald och Heidelberg och så vidare. Och där ännu de stora filosoferna Fichte och Hegel stod i förgrunden. Att officerskåren såg i den tyska krigsmakten en förebild är ganska naturligt.
och båda de kategorierna, präster och officerare, blev kanske föremål för särskild bearbetning från tyskt håll. Även judarna i Sverige var starkt präglade av den tyska kulturen. Ragnar Gottfarb var då verksam i den mosaiska församlingen. De ledande grupperna inom den lilla judiska befolkningen i Sverige, de var ju rotade här sedan generationer. Och de var väl ganska tyskorienterade, åtminstone under första världskriget. Och de ville väl inte riktigt acceptera att det kunde bli en sån förändring här. Kommer ihåg många diskussioner där det sades det att det här är trots allt krusningar på ytan, det stora kulturella tyska folket. Jag minns till exempel att Thor Bonnier, som ju hade fått sin utbildning vid de stora bokförlagen och bokhandlarna i Leipzig, han sa det att det här är en, det är lite yttre som Hitler kan ju aldrig förstöra, den djupa tyska kulturen som finns sedan århundraden, och han tog fram Goethe och annat. En av dem som gång på gång predikade den tyska kulturens evangelium var den inflytelserike konservative litteraturprofessorn och akademiledamoten Fredrik Böök. I Svenska Dagbladet framhöll han ständigt den tyska humanistiska traditionen, och enligt hans mening hade Hitlers maktövertagande enbart återställt lag och ordning. När man under uppseendeväckande ceremonier i maj 1933 brände tyska författares böcker i Tyskland, däribland verk av Heinrich Heine, Erich Maria Remarque, Kurt Tucholsky, Erich Kästner och Sigmund Freud, så upprördes världen. Men litteraturprofessorn Fredrik Böök på åskådarplats i Berlin sa sig visserligen hysa blandade känslor, men fann ursäkten att det framförallt gällde undermålig litteratur. I sin bok Hitlers Tyskland maj 1933, en sammanställning av hans tidningsartiklar i Tysklandsfrågan, skildrar Böök hur Tyskland nu hade hittat tillbaka till sig själv. En annan varm vän av det nya Tyskland och Hitler var forskningsresanden och vetenskapsmannen Sven Hedin, som här i april 1935 entusiastiskt hyllades utanför Stockholms central när han återvände från sin sista Asien-expedition. Han var Tysklands svenske vän nummer ett och som sådan ofta hedersgäst hos nationalsocialistiska ledare som han kände personligen. Hitlers högtidliga installation i Potsdam som rikskansler, och fyren själv fick hans odelade beundran. Hon hade die Ehre auch den berühmten Führer, also Adolf Hitler, persönlich kennenzulernen und wurde von den Führer in der aller liebenswürdigsten Weise empfangen in Berlin. Es ist mir damals auch auf jeden Schritt aufgefallen und mit Bewunderung habe ich beobachtet, wie Deutschland, das vor 20 Jahren besiegt wurde, doch schon jetzt nach zwei Dezennia auf einer solchen kolossalen Höhe von Größe und Entwicklung und Macht wieder emporgestiegen war. Ich verkünde die Spiele von Berlin zur Feier der 11. Olympiade neuer Zeitrechnung als eröffnet. Under sommarolympiaden 1936 i Berlin fick Sven Hedin till och med tillfälle att tala direkt till all världens ungdom. Hans patetiska men helt tidsenliga tal utmynnade i ord som idag låter makabra. Der Weg, den ihr beschritten habt, führt durch die brausende Stürme der Zeit in eine Welt von unvergänglicher Schönheit und zu einer Menschheit, die in Glück, Brüderlichkeit und Harmonie lebt. Visserligen hade man även i Sverige uppmanat till olympiadbojkott, som här på ett ungsocialistiskt möte, men bara få hade följt uppmaningen. Mera typiskt var nog vad Lennart Strandberg har att säga.
deltagare i finalen 100 meter och idag sportjournalist. Visserligen var det några som hade hoppat av, som till exempel Ernst Andersson, fotbollsspelare från Göteborg. Också medveten. Vi andra hade väl kolstyp på hjärnan, är jag rädd för. Han kan åberopa stora förebilder när han idag lämnar en förklaring som nog var ganska allmängiltig på 30-talet. Allmänheten visste enormt lite om vad som verkligen försiggick det. Men jag menar, 1938 så kommer då Chamberlain, Englands premiärminister, hem från ett möte med Hitler i München. Och så, då talar han om peace in our time, alltså fred i vår tid. Och vi små varelser då här uppe i norra. När inte han visste vad han talade om igen. Men inte alla svenskar lämnade Berlin utan att ha funderat över situationen. Förre överbefälhavaren Stig Synnergren fattade där ett avgörande beslut. Ja, det var ju det att jag hade varit i södra Tyskland 32-33 och upplevt, lärt mig tyska då och upplevt den sättet att se på livet som fanns där. Sen kom jag till Berlin och när man då upplevde Hitlertiden och framförallt den avgudadyrkan som nästan skedde inne på Reichsstadion, så var det naturligtvis Reichsportstadion, så var det naturligtvis att hela min syn förändrades, och det var det som ledde till att jag beslutade att bli officer. Men Stig Synnergren var nog ett undantag. Majoriteten representerades säkerligen av Bengt Ahlbom, då sportjournalist på Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning. Jag upplevde det som en chock, därför att som jag många gånger har sagt så var vi, de flesta av oss, både journalister och ledare och turister, väldigt aningslösa, för att nazismen hade ju inte visat riktigt sitt rätta ansikte då. Det var ju bara 3 år gammal vid makten där. Men nazismen var inget begrepp för dig? Nej, det var inget begrepp. Och ändå så arbetade du på Göteborgs Handelstidning. Ja, som... och där med Segerstedt som redan då hade ögonen klart öppna, som bekämpade nazismen. Och ändå hade hans egen tidning GHT under Torgny Segerstedts ledning, som ingen annan borgerlig tidning i Sverige, gått emot Hitler från första början. I dagspalten från den 3 februari 1933 utmynnar i kommentaren: att tvinga all världens politik och press att sysselsätta sig med den figuren, det är oförlåtligt. Herr Hitler är en förolämpning. Detta föranledde ingen mindre än den tyske riksmarskalken Hermann Göring till ett upprört protesttelegram. I detta protesterade han som det svenska folkets uppriktige vän och det skarpaste mot sådana smutsiga utgjutelser. Men tidningens kamp fortsatte tveklöst. Segerstedt och hans norske tecknare Blix vek inte undan och gisslade även fortsättningsvis i ord och bild de nazistiska pamparna och deras land av Richter und Henker, av domare och bödlar. Hermann Göring, som alltså kallade sig för svenska folkets uppriktige vän, var den framgångsrike och populära stridsflygaren som kunde skryta med första världskrigets högsta tapperhetsmedalj. Han hade efter Adolf Hitlers misslyckade kuppförsök i november 1923 flytt till Sverige. Här hade han gift sig med Karin Fock, som tillhörde en känd svensk adelsfamilj. Efter hennes tidiga död odlade han en regelrätt kult kring denna nordiska skönhet. Bland annat bar hans lantgods till hennes minne namnet Karin Hall. Men Hermann Görings namn hade även dykt upp i svenska sjukjournaler. Detta intyg från Långbro sjukhus utfärdat år 1926 dokumenterar hans morfinberoende redan vid denna tidpunkt, även om allmänheten inte hade någon aning om detta. För denna allmänhet poserade riksmarskalken i ständigt nya uniformer och han blev till den viktigaste kontaktmannen för svenska delegationer. Så sent som 1939 fick han i Berlin svärdsorden av Gustav V, här i en parodi av Per Oscarsson. Och utdela storkorset av svärdsorden för utomordentliga förtjänster både inrikes och utrikes, och synnerhet hans etablerande av ett så gott förhållande till Sverige. Det är nog trevligt att träffa dig så här då. I Sverige ansåg man på sina håll att Göring var Europas farligaste man, som i denna bok, Den och dessa andra, är enbart ett urval av många fler på samma tema som utkom efter 1933. De visar att man kunde ha vetat om man bara hade velat veta vad som hände i Tyskland.
Även tillräckligt många tidningar såsom Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning och hela arbetarrörelsens press, kommunistiska, syndikalistiska och socialdemokratiska tidningar hade hela tiden brännmärkt Hitler och hans nationalsocialism. Men Medelsvensson, framförallt borgerligheten och politikerna, föredrog att inte veta någonting. Antagligen noterade fru Svensson inte ens att ett exempel i hennes tyska skolgrammatik i 1937 års upplaga hade ändrats. Och ansvarig för denna aningslösa ändring var inte ens en nazist utan en svensk socialdemokratisk kommunalpolitiker. Här illustrerades nu verbet schaffen med der Führer hat Ordnung geschaffen. Führern har skapat ordning. Gud och hans skapelse hade avsatts, de var inte längre aktuella. Ingenting tog det känneteckna den då utbredda och allmänna naiviteten bättre än detta grammatikexempel. Och några av fru Svenssons skolelever åkte som scouter till Tyskland för att förbrödra sig med Hitlerjugend. Mot denna naivitet argumenterade även de av så kallade rasskäl eller politiskt förföljda flyktingar som Willy Brandt förgäves. De hade enskilt eller i små grupper hamnat i Sverige. Till dessa hörde, för att bara nämna några få, kommunisterna Karl Mewis och Paul Werner som sedermera fick höga befattningar i DDR, den nuvarande österrikiske förbundskanslern Bruno Kreisky, den västtyska socialdemokratins nestor Herbert Wehner, litteraturprofessorn Walter Berenson, atomfysikern Lise Meitner, publicisten Stefan Schände, författarna Bertolt Brecht, Peter Weiss, här tillsammans med hustrun Gunilla Palmstierna och Nobelpristagaren Nelly Sachs. Varken dessa eller deras många här icke uppräknade olyckskamrater togs emot med öppna armar. Staten gav visserligen asyl åt de politiskt förföljda, men inte åt judarna. Ekonomisk hjälp gavs det enbart på privat initiativ. Men var man politiskt engagerad kunde man i allmänhet räkna med partikamraternas solidaritet. Den österrikiske förbundskanslern Bruno Kreisky minns denna tid. När jag får det med mig gav det en eigenes flyktingskommitté som det socialdemokratiska partiet tillsammans med der Gewerkschaftsbewegung gegründet hat. Und dieses Flüchtlingskomitee, das unter der Führung von Axel Granat stand, hat diese große Zahl von Flüchtlingen aus Österreich, aus Deutschland, aus dem Sudetengebiet, die sozialdemokratischer Herkunft meistens waren, administriert. Sie haben also Unterstützung bekommen, so lang, bis sie selber sich einen Beruf suchen konnten. Troende judar understöddes av mosaiska församlingen, men hade man blivit döpt eller var till på köpet ateistisk jude utan partibeteckning fick man skatta sig lycklig om någon av de privata, lokala kommittéerna ställde upp eller om insamlingen för landsflyktiga intellektuella ryckte in. Nelly Sachs var en av dem som räddades av de mera prominenta hjälparna. Dit hörde bland andra prinsarna Wilhelm och Eugen. Men väsentligt viktigare blev privatpersoner som förre rektorn för Birkagårdens folkhögskola, Gillis Hammar, som avled 93-årig strax efter denna intervju, och hans hustru Elisabeth. De berättar om skälen till sitt engagemang. Jag hatade ju Hitler och nazismen, liksom kommunismen, måste jag tillägga. Och var det ideellt arbete att ni lärde flyktingarna svenska, eller var det någonting som understöddes av myndigheterna? Nej, inte ett öre utav myndigheterna. Det var helt ideellt. Det var helt enligt, men det var därför att ingenting gjordes alltså. Det gjordes ingenting. Hilde Rubinstein, kommunist, judinna, författarinna som hamnade i Sverige 1935, delar Hammars åsikt. Vad gjorde myndigheterna för dessa flyktingar? Ja, überhaupt nicht, kann man sagen. Es war ja noch so, dass man noch überhaupt auf Fremde nicht eingestellt war, nicht? Und nur Privatpersonen haben sich um einen gekümmert. Inte ens Hitlers triumfatoriska intåg i Wien i mars 1938 eller Österrikes inlämnande som Ostmark i det stortyska riket lyckades med att slå hål på dessa illusioner. An das ganze deutsche Volk, ich proklamiere hiermit den Tag des Großdeutschen Reiches, heißt Flaggen!
De följande dagarna firades detta i Wien bland annat genom helt vedervärdiga antisemitiska excesser. Men Fredrik Böök konstaterar bara i Svenska Dagbladet: vardag i Wien, judarna borta från gatorna. Denna likgiltighet fanns även i Sveriges största tidning, den då liberala Dagens Nyheter. Även här tyckte man ännu hösten 1938 att förföljelsen och judefrågan inte var aktuella. Jag skrev en artikel där jag föreslog att 10 000 judar skulle få komma in. Och den skickade jag till Dagens Nyheter. Jag fick den tillbaka. Saken är icke aktuell, svarade han. Detta var hösten 38. Den har aldrig varit så aktuell som då. I november 1938 inträffade den så kallade kristallnatten. Då organiserades Hitlers bruna slagskämpar för att slå sönder judisk egendom, tända på synagogor och slå ihjäl en och annan jude som kom i vägen. Det borde ha öppnat ögonen även för den sista tidningsläsaren. Istället vädrade de svenska nationalsocialisterna och antisemiterna morgonluft. De började med att varna för en judisk massinvasion och uppmanade myndigheterna att stänga gränserna. Överdrifterna var uppenbara. Istället för det påstådda antalet 30 000 judar hade mellan 1933 och 1938 enbart 1 500 kommit till Sverige. Utländsk dominans över den inhemska befolkningen och rasskändning användes som argument, liksom rädslan för arbetslöshet. Småföretagare, privattjänstemän och många studenter följde villigt deras locktoner. Tillsammans protesterade de mot den påstådda liberala invandringspolitiken. Mest omtalat blev Uppsala studentkårs uttalande vid bollhusmötet 1939. Med 548 röster mot 349 uttalade man sig emot en invandring av tyskspråkiga intellektuella. Redan den 6 februari 1938 hade nationalsocialister och medicinska föreningen i Stockholm i ett gemensamt fackeltåg protesterat mot importen av 6 judiska läkare. Den 6 mars 1939 antog även ett studentkårsmöte i Lund ett uttalande mot invandringen. Studentkårerna i Stockholm och Göteborg hade däremot vägrat att anordna sådana möten. Så här minns Skå-Gustav, socialläkaren Gustav Jonsson, vad som hände på mötet i Medicinska föreningen i Stockholm, där man under ordförandeskap av Gunnar Björk, nu professor och riksdagsman, och då i spetsen för protesterna mot den så kallade judeimporten. Ja, jag har ett kusligt minne, det kommer jag ihåg än idag. Det upprör mig än idag. Frågan var då att vi skulle få ta emot 10-tal läkare från Nazityskland, judar. Duktigt folk, att kvalificerade vetenskapare och sånt där, överläkare och så. Och så var det då ett möte. Man sa att det är läkarbrist här i landet och vi ska inte ha in utländska läkare, speciellt inte judar. Och så samlades då Medicinska föreningen på Läkarsällskapets stora sal. Gunnar Björk var medicinare då, alltså han var ordförande för mötet. Och där satt vi i en liten grupp då som ville säga ja till den där, att läkarna skulle få komma. Och så var det diskussion och där var det förfärligt skrik och vrål från alla håll och kanter, nej, rop och sånt där. Och så satt vi och försökte begära ordet alltså. Det fick vi då, någon av oss försökte då skrika, men det Gunnar Inge exempel som var vår hövding då. Alltså. Han försökte tala för att läkarna skulle få komma in alltså. Men hans röst drunknade då i nejrop och sånt där. Så begärde vi andra ordet. Och bland annat var min dåvarande fru alltså. Hon begärde ordet. Hon hette Ester Lam, hade detta judiska efternamn. Och då ställer man proposition till frågan till auditoriet. Alltså. Ska hon få tala som alltså har ett judiskt efternamn? Då talar hon ju i egen sak. Nej, skriker vrålar församlingen alltså. Hon blir nedröstad. Och så räknar man då, ja det blir hundratals röster emot. Och något vi då, en tapper skala på 10-tal röster, vi säger hon ska få tala. Och argumentet var alltså detta att hon hade detta judiska efternamn. Det berörde mig kusligt, och det berör mig kusligt än idag när jag tänker tillbaka på den här saken. De svenska myndigheterna ville också ha en restriktiv invandringspolitik. De försökte till och med att få tyskarna att införa särskilda pass för judar. Det skedde i samförstånd med de schweiziska myndigheterna, men det är fortfarande omstritt om de beryktade J-märkta passen var ett resultat av dessa försök. För den officiella flyktingpolitiken var den socialdemokratiske socialministern Gustav Möller det yttersta ansvaret. Hans statssekreterare under en lång följd av år var Tage Erlander. Han sammanfattar den dåvarande synen på flyktingpolitiken. Många sa att tar vi in alla
judiska flyktingar så blir det ett annat Sverige, det blir en annan situation. Och det var vi inte vuxna vid den tidpunkten. Det var väl många av oss som kanske inte trodde riktigt på att skildringarna från Hitlers Tyskland var med sanningen överensstämmande. Och det hade väl blivit annorlunda om vi hade haft en säker kännedom om vad som pågick. Men det var ju, hela opinionen var ju så här. Det var inte, du nämner akademikerna, ja det var ju väldigt illa. Men det var likadant över hela fronten. Och vi har inte mycket, vi socialdemokrater har heller inte mycket att skryta över att vi var väldigt tveksamma om att släppa in allt för många i vårt lilla land. Vi var oroliga för att vi tog på oss tillräckligt mycket när vi släppte in alla politiska flyktingar. Men hur reagerade Mosaiska församlingens dåvarande ledning? Protesterade man eller tillstyrkte man rent av den restriktiva invandringspolitiken? De gamla herrarna där, det var ju bara herrar. De tillhörde gamla svensk-judiska familjer som hade funnits här i generationer. De var väl rätt tyskt influerade. Och de levde väl kanske också under intryck av en slags propaganda som kom om att det egentligen var polska judar som hade nästan invaderat Berlinet och som hade varit grogrunden för Hitlers propaganda. Här var nog de ledande i församlingen något skrämda av den där propagandan och trodde det att om vi får in många östjudar så kommer det att ge, ska vi säga, blåsa liv i en antisemitisk pyrande eld som man trodde skulle finnas och som kanske inte fanns så mycket. Vi kunde inte föreställa oss att det skulle försiggå i Tyskland på det sätt som vi först efter kriget fick klart för oss. Du får komma ihåg att till exempel koncentrationsläger, det visste vi inte om. Det hette nog koncentrationsläger ändå, då trodde man att där hade de avskilt vissa kommunister som skulle kunna göra revolution mot Hitler eller något sånt. Men att det skulle vara en ren rasförföljelse på det sättet, det fick vi väl inte klart för oss. Trots Nürnberglagarna, som ju kom ganska tidigt och som upprörde oss väldigt. Vi tyckte det var skamligt. Men vi kunde ju inte tro att det skulle ta sig det uttrycket att det blev personliga och fysiska förföljelser så att det till slut blev ett utrotande av inte bara de tyska judarna utan så småningom alla judar som kom under tyskt välde. Döden i Dachau, en artikel i Judisk krönika i november 1939, borde man ändå inte ha vetat något. Stefan Tschende har själv varit fånge i koncentrationsläger. Alltså man glaubte vi übertreiben. Das war also die einfache Reaktion. Die sind Emigranten und erzählen Gräuelgeschichten, wie Goebbels das genannt hat. Und man glaubte, dass das Übertreibungen ist, und obwohl wir damals noch gar nicht das alles erzählen konnten, was schon geschehen ist und was später geschah. Svenska flyktinghjälpen var mycket omstridd. Detta framgår av Sandler-kommissionens utredning. En politik som knappast lände Sverige till heder och ändå var denna flyktingpolitik nästan den mest positiva i hela Europa. När Hitler den 20 april 1939 fyllde 50 år uppvaktade även det svenska etablissemanget utan betänkligheter. I en sån delegation som fotograferades före sin avresa till Berlin på Centralen i Stockholm ingick som representanter för Riksföreningen Sverige-Tyskland även höga officerare med generals rang som exempelvis generalerna Fevrel och Henri Duchamps. De överlämnade en statyett av Karl XII, symbolen för den svenska kampen mot den gemensamma fienden Ryssland. Men i högtidligheterna deltog på Hitlers personliga inbjudan även chefen för marinen, amiral Tam, chefen för arméstaben, general Ljung, och försvarsstabschefen, sedermera under kriget överbefälhavaren, general Turnell. Han berättar om sina intryck mer än 30 år senare. Då var jag i Berlin på Hitlers 50-årsdag. Och där fick man ju se en
storartad parad som man såg att tyska krigsmakten var ganska imponerande redan då. Om Hitler säger han bara. Han var faktiskt en charmör. Ein hartes Geschlecht sind wir heran, was wir im Kampf erproben, das werden sie vorgesetzt in ihrer körperlichen Ausbildung ebenfalls erproben müssen und sich damit zu bewähren haben. Wir werden diesen Geist der Verständigung, der Angleichung, der Anpassung, der gegenseitigen Rücksichtnahme und der Glück, das uns geworden ist, dadurch, dass wir wieder zu einer Gemeinschaft, zu einem Volk zurückgefunden haben. Und dem wollen wir uns als verschworen erklären an diesem 1. Mai der Arbeit und der Volksgemeinschaft mit unserem alten Bekenntnis. Unser deutsches Volk und unser deutsches Reich. Sieg heil! Ändå fanns det hela tiden, förutom socialdemokratin och kommunisterna, även andra grupper som protesterade mot nazismen. Armas Sastamoinen var till sin pensionering journalist på den syndikalistiska tidningen Arbetaren. Det var föreningen Kämpande demokrati, med trots tidningen Trots allt. Och så var det SAC, syndikalisterna. Och så var det Nordens frihet. Och så var det en sammanslutning som kallades för Tisdagsklubben. Tisdagsklubben däremot var inte offentlig, utan det var mera en hemlig sammanslutning. Och för syndikalisterna så var det din tidning Arbetaren? Ja, det var Arbetaren, ja. Ett samlande namn för dessa demokrater som outtröttligt bekämpade nazismen blev författaren Ture Nerman. Hans tidning Trots allt, vars första nummer utkom den 7 oktober 1939, var ett viktigt informations- och protestorgan som belyste den svenska samlingsregeringens eftergifter mot Hitler-Tyskland och informerade om tyskarnas grymheter i broderländerna Norge och Danmark. Trots allt uppfattades av de flesta antinazister som ett andningshål och även av många ledande socialdemokrater, trots att SAPs partikongress 1944 antog ett uttalande mot Trots allt. Så här svarar Ture Nerman i en av sina mera sällsynta tv-intervjuer på frågan hur han såg på tryckfrihetsdomen där han dömdes till fängelse för sin kritik av Hitler och Hitler-Tyskland. Ja, men jag satt i 3 månader i fängelse. Det var en ren uppmuntran för tidningen. Strax efter kriget, 1946, blev Ture Nerman socialdemokratisk riksdagsman. Lika känd blev revyartisten Carl Gerhard och hans ökända häst från Troja. I satirisk form gisslade antinazisten Carl Gerhard på sin teater Folkan i Stockholm den tyska infiltrationen. Ur seklers skuggor, ur årtusens namn, ett mystiskt spöke i nutiden stiger fram. Det är den ökända hästen från Troja, moderniserad till 5:e kolonn. Den kritikkänsliga tyska legationen, som ambassaden då kallades, protesterade och polismästaren i Stockholm gav genast efter för denna påtryckning. Han grävde fram en föråldrad paragraf i kungliga ordningsstadgan för rikets städer av den 24 mars 1868 för att stoppa föreställningen. Men det minskade inte Carl Gerhards popularitet och ökade inte tilltron till det svenska oberoendet av främmande makter. Vad säger de kommunisterna då? Hörde de till den kämpande demokratin? Nej, kommunisterna var vindflöjlar under kriget. De följde Moskvas politik. Belysande i det fallet är ju alltså att när Hitler slöt sin pakt med Stalin, eller Stalin med Hitler, och sedan överföll Polen, så intog kommunisterna den ståndpunkten att det var hipp som happ vem som vann kriget. Kommunisterna var och förblev under alla dessa år det svenska samhällets fiender nummer ett. Som polis fick man gärna vara nazist, men aldrig kommunist. Rädslan för kommunismen, alltså att kommunismen skulle få övertaget här i Sverige, och
och att hotet såg man ju ständigt komma från Ryssland. Man kunde vara nazist naturligtvis inom poliskåren utan att det skulle på något sätt lägga hinder i vägen för karriären och så vidare. Däremot så skulle det vara helt omöjligt till exempel att någon skulle öppet erkänna i varje fall att han var kommunist. Och det fanns nog heller ingen som var. 1942 tillsattes en utredning för att undersöka påståenden om att det fanns särskilt många nazister inom poliskåren. Utredningen konstaterade att det fanns nazistsympatisörer inom kåren och att många poliser som var missnöjda med förhållandena i Sverige upplevde Nazityskland som en välgörande kontrast, men att man ändå kunde räkna med polisens lojalitet om det skulle bli allvar. Chefen för Säpo som hade grundats 1938 var Erik Salomon Hallgren. Här på Munkbrogatan registrerade man under krigsåren 80 000 personer. Av dessa betecknades 57 000 som kommunister eller kommunistsympatisörer. 13 000 registrerades som nazister eller nazistsympatisörer. De flesta dock först efter att den tyska krigslyckan hade vänt. För kommunister och andra misstänkta antifascister inrättades till och med arbetsläger. Nej, att nazisterna inte bekämpades alls, det berodde ju på eftergiftspolitiken mot Hitler-Tyskland. Men det var ju inte bara kommunisterna som sattes i så kallade arbetskompanier. Det var även syndikalister och andra kämpande demokrater. Varför satte man dem i arbetsläger? Jo, därför att de var inregistrerade hos säkerhetspolisen som säkerhetsrisker. Alltså kämpande demokrater ansågs vara säkerhetsrisker. Arbetsläger upprättades i Storsien, i Lövnäsvallen i Härjedalen, i Öxnered i Västergötland och i Vindeln och Kovaksberg. Här ser vi en grupp på järnvägsstationen i Sveg 1941 för vidarebefordran till Lövnäsvallen. I Storsien, som tillkom under krigsvintern 1939-40 upphetsade stämningar, fanns som mest 350 man. De flesta var organiserade kommunister, så kallade kommunistsympatisörer, radikala socialdemokrater och en mindre grupp utan egentlig politisk förankring. Arbetslägren var i grunden interneringsläger. Man höll mest på med att gräva och fylla igen gropar. Säpochef i Stockholm var Martin Lundqvist som upprätthöll nära förbindelse med tyska Gestapo. Man skrev inte bara vänliga brev till varandra utan lämnade även ut uppgifter om kommunister och antifascistiskt verksamma flyktingar. Med Gustav Möllers tillstånd besökte Lundqvist och två av hans kollegor i mars 1941 Gestapo-högkvarteret i Berlin. Besöket skedde på inbjudan av Gestapo-chefen Himmlers högra hand och judeutrotningens organisatör Reinhard Heydrich. Man anslog 4 dagar för att utbyta erfarenheter. Den tyska legationen i Stockholm utsåg en tillförlitlig Gestapo-man, SS-Sturmbannführer Hans-Hendrik Naumann, som diplomatisk förbindelselänk till Säpo. När den tysk-sovjetiska icke-angreppspakten slöts i augusti 1939 slog den ner som en bomb. Kommunisternas kamp mot nazismen fick nu mindre trovärdighet. Tidningarna tolkade den helt olika. De borgerliga insåg att detta var en vändpunkt i Europas historia. Nationalsocialisterna jublade över världskommunismens nederlag. Kommunisterna tolkade pakten som Ribbentrops vandring till Canossa, som antikominternpaktens slut och som ett resultat av Sovjetunionens fredskamp. När kriget bröt ut den 1 september 1939 och Sverige genast hade förklarat sig vara neutralt var alla partierna eniga om att man skulle försöka hålla Sverige utanför kriget. Chocken var stor bland politikerna och mannen på gatan. Det förfärliga som vi i det sista hoppats att världen skulle förskonas ifrån har inträffat. Ett nytt stort krig har brutit ut. Sverige var inte förberett för ett krig. Försvaret fick mobiliseras i all hast. Efter 20-talets nedrustning var försvarsberedskapen mycket bristfällig. Redan av detta skäl var ett deltagande i kriget otänkbart. Det var också en av huvudorsakerna till att Sverige förblev neutralt efter att Sovjetunionen hade överfallit Finland och vinterkriget hade tagit sin början.
Meningarna var delade. Den offentliga opinionen krävde ett ingripande under parollen Finlands sak är vår. Och även en stor del av officerskåren kunde tänka sig att dra i krig mot arvfienden Ryssland och mot kommunismen. Men till deras och inte minst den finska statsledningens stora besvikelse motstod den svenska regeringen dessa krav. Man var enbart beredd att hjälpa materiellt, finansiellt och propagandistiskt. Sverige bidrog med 84 000 gevär, 200 kanoner och 25 flygplan och vanligt folk offrade beredvilligt sina skidor som här tas emot av sångaren Sven-Olof Sandberg. Men även 8 000 svenska frivilliga deltog i kriget på finsk sida. Den svenska brigaden som paraderar här kunde sättas in först i krigets slutskede och totalt stupade 175 svenskar i kampen för Finlands frihet. Humanitära insatser gjordes särskilt för de finska krigsbarnen. Läget skärptes inrikespolitiskt. Framförallt tvivlade man på kommunisternas lojalitet. De betraktades närmast som fågelfria. Genom en stor polisrazzia i februari 1940 försökte man förgäves få fram bevis för spionage för Sovjetunionens räkning. Upphetsade av den antikommunistiska stämningen sprängde en grupp högerextremister Norrskensflammans tidningskontor i luften, varvid fem människor omkom. Den 4 mars 1940 utfärdades det första transportförbudet mot den kommunistiska dagstidningen Ny Dag. Tidningen fick visserligen komma ut men fick inte spridas med offentliga kommunikationsmedel eller posten. Transportförbudet var ett sätt att kringgå den grundlagsfästa tryck- och yttrandefriheten och hade kommit för att stanna. Det kom att användas mot flera obekväma tidningar men främst mot kommunistiska och syndikalistiska och trots allt. Efter en kort tid av förvirring slöt emellertid kommunisterna upp bakom Sovjets politik. Rubrikerna efter den 8 och 9 april då Danmark och Norge ockuperades av tyskarna talar för sig själva. England minerar norska kusten. Oerhört övergrepp för att driva Norden i krig. Norge och Danmark ockuperas av Tyskland. Englands provokatoriska minering besvarades med snabb operation. Efter fredsfördraget mellan Sovjetunionen och Finland i mars 1940 demobiliserade Sverige. Därför var man trots alla varningar totalt oförberett när Tyskland angrep Danmark och Norge. Även Sverige hade kunnat bli ett ganska lätt byte för dessa tyska trupper som här landstiger i Oslo. Vid nästan alla Sveriges gränser stod numera tyska trupper. Kanske var det redan ett tecken till anpassning när SF-journalen på svenska biografer utan varje kommentar visade den tyska UFA-journalen till ackompanjemang av den glada originalmusiken för att understryka invasionens fredliga karaktär. Sverige var nu fullständigt isolerat, både till lands och till sjöss. Man fick klara sig själv. Det enda verkningsfulla svenska vapnet var den svenska malmen som Tyskland behövde för sin rustningsindustri. Om malmgruvorna vid en ockupation hade sprängts skulle detta haft allvarliga följder för Tysklands fortsatta krigsföring. Den nu påbörjade upprustningen hade kommit för sent. Högtidliga flaggparader kunde inte dölja den bristande svenska krigsberedskapen. Sverige skulle ha blivit ett ganska hjälplöst offer för den segervissa tyska krigsmakten. Landet stod öppet för all slags utpressning. Först tvingades regeringen att enbart gå med på att försörja tyska trupper som hade kringränts i Narvik med läkemedel och livsmedel. Men de tyska kraven växte. Efter den norska kapitulationen gav man sitt tillstånd till den så kallade permittenttrafiken. Det vill säga, tyska soldater som inte fick bära vapen fick passera Sverige på resor mellan Nord- och Sydnorge samt mellan Norge och Danmark respektive Tyskland. Permittenttrafiken var nästan ett generellt tillstånd att omgruppera trupper lite hur som helst. Mellan 1941 och 43 slussades i alla fall ett hundratusental tyska soldater genom Sverige. Trots den påstådda bevakningen och trots att tågen hade plomberats utnyttjade de tyska soldaterna transporterna för att med permissionssedlar uppehålla sig i Sverige på egen hand, som till exempel Wolfgang Schäfer. Vi hade keine große Lust viel Zeit zu verlieren, bis ins Reichsgebiet zu kommen. Und wenn man, was wir eine Freundin nannten, in Schweden hatte, versuchte man die einfache Methode, dass man sich eine Bescheinigung ausstellen ließ,
auf einen der Züge kam, die durch Schweden fuhren, und dann allerdings einen Weg fand, die Uniform so zu verändern und den Zug zu verlassen und dann an den Punkt zu kommen, wo man gerne hin wollte. Nun hatte man behauptet, die Züge wären bewacht gewesen von der schwedischen Abwehr, aber und, das scheint nicht sehr effektiv gewesen zu sein. Und auch plombiert sehr oft, sagt man. Also ich kann nur für mich bestätigen, vielleicht war ich ganz gut informiert vorher, wo wer was bewachte. Ich bin bei den zwei Malen, die ich in Fjällbacka war, nicht gehindert worden. Därutöver eskorterade den svenska marinen tyska handelsfartyg när de passerade svenskt territorialvatten. Och under sommaren 1941 fick regeringen till och med gå med på att en hel division uppkallad efter sin kommendör Engelbrecht är i bild med 13 000 man och alla tunga vapen fick transporteras från Sydnorge till norra Finland där den skulle sättas in i strid mot Sovjetunionen. Transporten tycktes inte ha gått igenom ett ovänligt sinnat land. En svensk transportofficer rapporterar. De tyska officerarna trodde att alla svenskar som vinkade gjorde tysk hälsning och gladde sig mycket däråt. Alla förklaringar till trots att så icke var fallet möttes med tvivel. En del dylika hälsningar tog det dock ha förekommit. Den tyska ambassadören, prinsen av Wied, hälsade på det första tyska tågsättet. Sedan blev det middag tillsammans med svenska officerare. Dort erschienen schwedische Höreroffiziere und luden den General und mich zu einem Willkommenessen ein. An diesem Willkommenessen hat der deutsche Gesandte Prinz zu Wied, der deutsche Militärattaché, ein General mit einem Adjutanten, höhere schwedische Offiziere, soweit ich weiß, zwei Generäle und andere Offiziere teilgenommen. Wir waren etwa 15 bis 20 Personen. Und in einem Bahnhofsrestaurant fand das Essen statt. Dort wurde die Division begrüßt von den Schweden. Der Prinz zu Wied hielt eine Ansprache und unser General hat gedankt. Die Aktion verlief sehr angenehm und sehr nett. Es gab ein einfaches Essen, aber es wurde sehr aufgeschlossen unterhalten, denn die schwedischen Offiziere sprachen fast durchweg gut Deutsch. Und so kam also auch eine aufgelockerte und sehr nette Unterhaltung zustande. Men hur såg en svensk löjtnant som sedermera skulle bli svensk överbefälhavare på denna eftergiftspolitik? Ja, det irriterade många. Inte minst i de förband jag då tillhörde och den underrättelsetjänst som jag arbetade i kände det här som ett nederlag. Men vi visste också att vi var militärt svaga och förstod den här balansgången. Många svenskar upplevde detta intrång på den svenska neutraliteten som ett svårt nederlag. Det resoneras ju inte så mycket utan det var bara det vi ogillade där att de skulle gå genom Sverige och slåss. Såg dina folk någon gång som uttryckte det motsatta, som tyckte om det? Det tror jag. För våra överbefäl, småpåvar vi kallar. De stod då på kajen och gjorde hitlerhälsningar då tåget kom. Så då fanns det de som gillade att tåget kom in. Det var en angenehme Fahrt, die mir, das muss ich hier ausdrücklich betonen, in allerbester Erinnerung bleiben wird. Bugningen inför den tyska övermakten hade varit väl djup. Den kan även avläsas av statistiken som avser åtal för spionage under kriget. Enögdheten var påfallande. Fram till krigslyckan vände efter 1943 hittade man nästan bara spioner som spionerade åt de allierade och därefter nästan bara spioner som spionerade åt tyskarna. Men 1942 stod Tyskland ännu på toppen av sin makt. Ett slut på denna kunde då knappast skönjas. Mannen på gatan anpassade sig. Die sichten und sichten und sichten und diejenigen, die siegen, den für die Allgemeinheit Sympathien. Men skulle man ha kunnat tänka sig en svensk quislingregering? Ja, det är väldigt svårt att säga naturligtvis, men jag tror nog att vi skulle ha fått ett ganska stort antal landsförrädare både inom polisen och militären, det tror jag säkert. Armas Sastamoinen är av en annan uppfattning. Nej, det tror jag absolut inte. För det första därför att det var ju så många som aspirerade på att bli svensk quisling.
bland de här som stod i spetsen för nazistorganisationerna. Och för det andra så tror jag att då hade det svenska folket, majoriteten av svenska folket, rest ett motstånd som hade omöjliggjort en quislingregering. Wie fanden Sie die Stimmung damals in Schweden, sagen wir mal, unter den deutschen Siegen? Sehr geteilt. Auf der einen Seite gab es innerhalb der Arbeiterklasse eine eindeutige Ablehnung des Nazismus, wenngleich einige der politischen Führer hier den Versuch gemacht haben, die Neuordnung, wie sie Hitler herbeigeführt hat, ein bisschen zu interpretieren, aber im Großen und Ganzen war der Geist des Widerstandes in der Arbeiterbewegung sehr eindeutig. Im Bürgertum war eine gespaltene Situation feststellbar. Der Teil des Bürgertums, der stark nach der angelsächsischen Welt hin orientiert wurde, nach Frankreich, was bei den Intellektuellen manchmal der Fall war, der war natürlich gegen Hitler. Der Teil, der nach Deutschland orientiert war, vor allem Großgrundbesitz und gewisse Kreise, konservative Kreise, die haben eigentlich das, was man so über Hitler verbreitet, den Faschismus verbreitet hat, als Propagandamärchen abtun wollen. So lange, bis durch die Aktion des Grafen Bernadotte eine gewaltige Welle von von Konzentrationslagerinsassen an die Küsten Schwedens gespült wurde, sodass also auch in Südschweden die Grundbesitzer erkannt haben, die Großgrundbesitzer erkannt haben, dass das alles wahr war, was man über den Nazismus verbreitet hat. Den tyska propagandan malde på. Den fick starkt stöd av det då Torsten Krüger-ägda Aftonbladet. Kriget skildras okritiskt i tysk anda, och judarnas fördrivning till getton och deras tillvaro där skildras med orden en grå massa bakom taggtråd. Naturligtvis använder man sig även av skådespelare för sin propaganda. Komikern Heinz Rühmann kom på besök och den svenskfödda Kristina Söderbaum gift med Faith Harlan som producerat den grova antisemitiska filmen Jod Sys hälsade på i sitt hemland. Mest känd och betydelsefull av alla var Sara Leander. Här deltar hon i en insamling för den tyska vinterhjälpen. Hon hade börjat sin karriär i Sverige hos Ernst Rolf och Karl Gerhard. När hon kom till Tyskland upptäcktes hon av propaganda- och kulturministern Josef Goebbels. Han såg till att hon kom att spela en betydande roll i det tyska kulturlivet och för krigsmoralen. Hon sa efter kriget att hon aldrig förstått sig på politik. Men det gjorde Goebbels. Ich liebe dich und ich will dich nicht fragen, ob du meine Frau werden willst. Ich weiß, du willst es werden. Frau Holberg, Herr Rubinski, bitte. Tja. Aber dann gewöhnt man sich dran und man sieht es ein. Davon geht die Welt nicht unter, sieht man sie manchmal auch grau. Einmal wird sie wieder bunter, einmal wird sie wieder himmelblau. Geht's mal drüber und mal drunter, wenn uns der Schädel auch braucht. Davon geht die Welt nicht unter, die wird ja noch gebraucht. Davon geht die Welt nicht unter, die wird ja noch gebraucht. Davon geht die Welt nicht unter, die wird ja noch gebraucht. Yeah.
Krigsläget förändrades efter slagen vid Stalingrad och El Alamein. Sveriges armé hade nu blivit en faktor att räkna med. Och Tysklands hotelser var inte längre trovärdiga. Stämningsläget hade ändrats. En pro-skandinavisk hållning började ersätta den pro-tyska. Ja, för det första blev det ju en oerhörd opinionsstorm i Sverige på senhösten 1943. Då tyskarna gick till angrepp mot Oslo universitet och deporterade studenter och professorer till Tyskland. Det satte sina spår och minskade effekten av den tyska propagandan. Sen tillkom ju krigshändelserna, särskilt på ostfronten. Tyskarnas debacle vid Stalingrad blev ju avgörande. Avgörande så tillvida att man trodde väl inte lika mycket på Tysklands definitiva seger efter det slaget. Liknande observationer kan mångfaldigas, så här minns fotografen Bengt Nordvall. 1943 så var jag anställd vid ett tyskt filmbolag, det var ju under kriget, där vi då distribuerade natur- och teknisk film och även 16 mm spelfilm med bland annat Marika Röck och Hans Ryman och de där stora succéerna. Det hände att vi fick sitta på kvällarna eller på fritiden och klippa ur bilder där Hitler förekom. På väggen i filmen eller i spelfilmerna. Även om hela den här sceneriet förrycktes. Det spelar ingen roll. Även om det fattas några meter så måste vi ta bort det, bara för att opinionen var så stark på den tiden. Så man vågade inte visa Hitler överhuvudtaget på bild. Läget hade definitivt svängt. Danskar och norrmän demonstrerade nu öppet för sin frihet på Sveriges gator. Det svenska försvaret utbildade och utrustade danska och norska styrkor som förberedde sig för en eventuell kamp mot tyska förband i sina hemländer. Även den svenska flyktingpolitiken hade gjort en helomvändning. Detta framgår ur de inledande sekvenserna av en film som hade spelats in på Socialstyrelsens uppdrag. I säkerhet. Den svenska vedettbåten visar den vägen till kusten. Men nu gällde det heller inte några tyska flyktingar eller östjudar, utan medborgare av de nordiska brödrafolken. Och i slutet av kriget tog man även välvilligt emot tiotusentals ester och letter som integrerades i det svenska samhället. Försvunnit hade även underdånigheten inför de förlorande tyskarna. Nu fick man inte bara reda på koncentrationslägrens fasor, man började även tro på dem. Det gick inte att bortförklara vad fångarna hade att berätta när de i krigets slutskede våren 1945 anlände med Folke Bernadotte och Röda Korsets vita bussar till Sverige. Bara några få blev trogna nationalsocialismen. Bland dessa var Sven Hedin. Han skrev till Hitler efter attentatet mot honom den 20 juli 1944. Man ryser vid tanken hur det skulle sett ut i världen om mördarna nått sitt mål. Kaos, förintelse, undergång. Ty med er står och faller Europa och lag och ordning i världen. Även två tidningar som hade finansierats med tyska medel höll ut in i det sista, men fick till slut ge upp i brist på läsare. Ansvaret för detta hade enligt Folkets Dagblads sista nummer den 15 maj 1945 den saliga blandningen bolsjevism, kapitalism och judarna. Meddelandet om friden mottogs av stockholmarna med stormande jubel. Folk drog i stora skaror ut på gatorna där glädjeyttringarna antog rent sydländska former. Krigsslutet firades i Sverige som om vi själva hade vunnit kriget. Även Sverige kände sig befriat genom de allierades insatser. Paradiset tycktes ligga nära. Visserligen låg Sverige fortfarande vid historiens utkant, men inte längre mitt i Adolf Hitlers maktsfär.
Fru Svenssons värld var hel igen. Detta skulle även en blick i 1946 års tyska skolgrammatik ha visat henne. Där fanns nu återigen ett nytt exempel på det tyska verbet schaffen. Der Künstler hat ein Meisterwerk geschaffen. Konstnären har skapat ett mästerverk. Och denna ändring borde nog riskfritt klara av alla kommande ideologiska förändringar. Men nästa syndafall kom snabbt. Den svenska regeringen beslöt att till Sovjetunionen utlämna samtliga tyska soldater och balter i tysk uniform som efter krigsslutet hade tagit sig till Sverige på sin flykt från den fortfarande tysk-okkuperade delen av Lettland. Utlämningen genomfördes trots riksomfattande protester och efter att flera högre officerare hade vägrat att lyda order. Så här reagerade Stig Synnergren. Där var ju åsikterna delade i allra högsta grad. Och visst blev det en eftergift som ingalunda tycker jag ska vara glada över på något som helst sätt. Och vad jag är stolt över det är att det var i alla fall två militärer som vägrade att genomföra vad de ålades och tog följderna av det. Och så här ser ytterligare en svensk och två före detta politiska flyktingar som hade hamnat i Sverige tillbaka på den svenska neutralitetspolitiken på 30- och 40-talen. Wie betrachteten Sie damals die schwedische Neutralitätspolitik? Naja, sie war im höchsten Maße flexibel. In der Zeit der deutschen Siege hat man eine intelligente Neutralitätspolitik gemacht. Man meinte damit eine, die dieser Kriegssituation stärker Rechnung getragen hat. Man hat war daher nachgiebiger gegenüber der deutschen Seite. Dann nach Stalingrad hat sich das alles versteift und verschärft und da hat eine andere Orientierung das Übergewicht erlangt. Aber die Neutralitätspolitik war, um es vorsichtig auszudrücken, flexibel. Hat sich heute, wo Sie selbst verantwortlicher Politiker und Staatsmann sind, Ihre Auffassung über die damalige schwedische Politik in irgendeiner Weise geändert? Nein, im Gegenteil. Ich habe damals schon nicht zu den Kritikern dieser Politik gehört, weil mir die realen Machtverhältnisse sehr bald bewusst geworden sind. Heute, retrospektiv beurteilt, halte ich diese Politik für richtig. Sie hat sich auch nachher als richtig erwiesen. Wenn Sie heute zurücksehen auf die schwedische Politik während des Zweiten Weltkrieges, wie würden Sie sie bezeichnen? Als opportunistisch, als Realpolitik, als feige? Weder opportunistisch noch Realpolitik und vielleicht auch nicht feige. Es fehlte an Fantasie und überhaupt an Einsicht, sich vorzustellen, was Hitler imstande ist. Das hat kein Mensch sich vorstellen können, dass das so wird, wie es geworden ist. Wir waren in stort sett lika lite heroiska allihopa. Vi är inte större naturligtvis än att vi är nordbor och vi tänker på oss själva. Det var Finland som skyddade oss österut och Norge, Danmark västerut. När vi sedan blev omslutna av tyskarna helt och hållet kom vi i ett läge där det på allt sätt för regeringen bara var att balansera sig igenom det hela utan att vi drogs in i kriget.